Då får alla prata. Det är mest om det funkade. Ja, märker vi. 4, 3, Behöver spell power. 1. Exakt. Destruction! Akta enginen. Beware. Get those billows pumping! Engineerna är på höger. Ta bomber. Destruction! Fan. DPSar med på vänster. Vi kommer inte hinna annars. Kötta för fullt på. Han är engineer med. Beware. Men är fortfarande uppe? Påse. Call in more security! Oj. Nej, det är inte vi kvar på honom. Så. Turn up the heat, boys! Destruction! Realm för. Finns det skilda? Ja, vi kan ta det. Tryck ner den nu. Bomba allt ner. Färdigt. Bra, akta rådet. Beware. The fury has broken free! Någon hymn. Quick, get it under... Operatorn står det skönt. We have it under control! Stop! Beware. Destruction! Beware. Ta bombarna med det. Bomber. Akta Rapture. Space är bara den enda som fixar det. Mental är redo så. Den står där inne. Beware. Ja. Kolla era cooldowns. Så, nu sprängs den. Ja, kötta. Beware. Bra tryck nu. Då ser det se ut. Vad gjorde vi första gången? Hoppa inte. Där står den. Där har den. Sätta den. Beware. Beware. Och den flyger ner nu. Vad fan, har vi bytt spelare eller? Ska jag samla? Ska samla? Ja, det är väl lika bra. Vi har ett par stycken bara. Beware.
Ska jag dra den till nästa? Kan någon interrupta den där slagen som står där? Inte DPSa ner. Där, perfekt. Redo? Nu smäller den. Ut. Nej, det verkar inte ha funkat. Jo då. Ja då. Jajamän. Beware. Push. Nere. Ska vi Kör göra igen, va? samla ihop dem eller? Ja, rensa alla ads nu. Släpper en smokebomb här i mitten. Ut ur skölden. De är sköld. Jag ämnar nog stannat den. Ja, gå till elementalen. Jag har en kille här som står och skjuter på mig. 4, Redo att dödas. 2, 1. Jag drar en hymn. Får du skamma ads. Beware. Det är mest vakterna vi borde ha ner. Det är de som är jobbiga. Mjuka. Japp. Gör inte jättemycket om det inte går ner nu. Kliva ads emellan då istället. Five, Ja, kör ads igen nu. 3, Tore. 2, Ja. 1. Ads. Aj. Nu. Tankar. Ja. Elementalist går ner nu. Ja, kliva. På de sista adsen. Warlord, we have... Kör potten nu så får vi ner dem. Är det hörnet French? Spring bak med Melton ifrån. Var beredd till. Japp, sätter jag bara. Tre. Nu har mält på mig, måste backa. Så har ni bara elementet ska va? På basen. P som magna. Mält på mig. Flytta den lite. Bak med Melton gör det. Beware. Back igen. Gå fram Passera. lite. Gå fram. Ja, men för mig. Beware. Backa lite till. Stilla. Beware. Mält på mig. Helvete. Jag tror jag fick 4 på raken. Mält på mig, var beredd att springa framåt. Framåt. Beware. Dira lite på tanksen och bara håll mig upp. Mält. Framåt. Sacka Maggon. Använd CD, spots, allting. Redo att köra hero om 20 sekunder. Beware. Tanksen uppe.
Hero om 3, 2, 1. Hero nu. Har ingen mana då. Jag tar trummor. Jag kört den. Jag tar en Får backa, va? nu. Mena! Ja! Yes, girl, yes! Ha! Gött!